centrala Södertälje möts man av dekorerade elskåp. Unga som gamla, proffs som amatörer har fått gå loss. Det känns helt fantastiskt. Vi är liksom 30 minuter från Stockholm som har helt nolltolerans. Den skillnaden mellan oss är så stor och jag tycker det är stort för Södertälje. Projektet, ett samarbete mellan Tälje Nät och Södertälje kommun, började förra året då man på prov lät kommuninvånarna måla 13 elskåp. I år släppte man 23 till. Målet är att 4000 elskåp ska målas. Målet utifrån mitt perspektiv är att jobba med ett demokratiskt arbete, att få människor att vara delaktiga i utformningen av sin urbana lokala miljö där unga människor eller gamla människor kan vara med och måla och skapa, lämna ett avtryck. Jag tycker det gynnar inte bara stadsmiljön utan liksom hur människor ser på staden. Kulturlivet blir mycket rikare med lite färg och det ser bara bättre ut. Södertälje, till skillnad från Stockholm, har valt en annan inställning till gatukonst. Här har man inte nolltolerans. Istället har man graffitiskola och låter elever från kulturskolan utsmycka gångtunnlar och väggar. Och detta har medfört minskat olagligt klotter i stan. Det är så glädjande, en markant minskning då av skadegörelsen, alltså klottret. Och jag vet att mellan 2010 och 2011 så tror jag det minskade 50% och den minskningen fortsätter nu. Så att i andra kommuner så ser vi att det här är ett ökande problem, men i Södertälje så har faktiskt klottret minskat. Och vi gör ju såklart en koppling då till att vi bedriver den här typen av verksamhet och tar tillvara den här kreativiteten. Även saneringskostnaderna för det olagliga klottret har minskat kraftigt. Och elbolaget, som vanligtvis lägger stora summor på att sanera sina elskåp, kan glädja sig åt att de målade skåpen får vara i fred för klotter. Från kommunen menar man att gatukonsten är ett sätt att få bort den negativa stämpeln som många har av Södertälje. Absolut är det det. Alltså, det gör ju stan attraktivare om man har de här fina muralmålningarna och elskåpen och det kommer studiebesök. Jag som ungdom känner mig liksom mer respekterad och mer liksom appreciated av liksom kommunen när de liksom säger ja och tackar för liksom att vi drar igång projekt och att vi liksom engagerar oss. Och man blir motiverad för att engagera sig.